och Marita Öberg Molin. Det är en stor ära att få vara er så nära. Mångkulturellt år får alltid vara. Så vi lär av varandra och blir en enad skara. Världen är så stor, men inte längre och större än vi tror. Tillsammans kan vi vandra, bli vänner med varandra. För i musikens värld är det aldrig någon lång värld. Tackar för kvällen! Vår suveräne, skicklige Harvinder Singh, solist på Sitar. Hon är stora applåd, hon och hennes alla orkestrar.